klara av. De här besparingarna som kommunen föreslår, det drabbar bara de svaga grupperna. Det är äldreomsorgen, barnomsorgen och i vårt fall de som har jobbat i skolan. Och utbildning måste få kosta pengar. Det är en investering i framtiden, så att det är helt fel sätt. Vi har bjudit in de styrande i kommunen i form av barn- och utbildningsnämndens ordförande att komma ner till oss på Ovaskolan och titta på vår verklighet. Och titta vilka besparingar som kan göras. Det kan vi gärna diskutera besparingar, vi är medvetna om det. Men det gäller för kommunen att lyssna även på oss elever. Man kan inte fatta beslut så långt från verkligheten. Kommunledningen tänker spara 110 miljoner på 2 år. Och det kommunledningen tänker brukar bli verklighet eftersom Moderaterna har egen majoritet. Det betyder att skolornas kuratorer, psykologer och värdar försvinner om inte rektorerna själva hittar på ett sätt att finansiera dem. Ska vi ta och titta då på nästa fråga? Ursäkta magistern. Kommer kuratorernas försvinnande att påverka din undervisning på något sätt? Ja, jag tror det, att det är rätt så givet. Jag undrar om de verkligen har utrett konsekvenserna. Hur menar du? Jo, om den här skolan som har 1400 elever kommer vara helt utan kurator, helt utan skolvärdinna, då förstår jag inte hur man ska ordna det här. Det måste få effekter. Och jag tycker själv så här att hederligheten borde bjuda på att man skriver om skolplanen och sänker ambitionsnivån. Det vore rakare, ärligare. Ja, absolut. Det är en kvalitetssänkning menar du, utan tvivel. Ja, så uppfattar jag det hela.